Tja hörni, hoppas allt är jättebra med. Idag sitter vi här alltså. Här sitter vi. Och det här är planerat. För mig har jag velat göra det här i typ 14 år, alltså legit. 14 år på riktigt. Det vi ska göra idag, som ni säkert ser på titeln. Vi ska göra världens största gummisnodd. Ja, alltså vi har så mycket gummisnodd här, det är helt sjukt. När vi flyttade hit så köpte vi tusen, alltså typ såhär. Ja, du fick ju specialimportera från Stockholm sen, på riktigt. Du packade hela väskan full med gummisnoddar. Ja, det tog sönder, jag blev av gummisnodd i väskan. Ja, jag tror inte det har gått en dag utan att vi har hittat en gummisnodd på de mest skumma ställena. Jag tror bara de är jättekonstiga. Men så när jag var liten i alla fall så hade jag en klasskompis, det var så här det började för mig. En klasskompis som hennes brevbärare, eller hennes brevbärare, hennes pappa var brevbärare. Och det är så här, det var det coolaste man kunde vara när man var så här 7 år gammal liksom. Mm. Och hon hade en så här stor så här gummisnodsboll som hon fick ta med, för han hade ju så massa brev, han hade ju hur många gummisnoddar som helst innan jobbet. Mm. Så hon fick så här en gummisnodsboll som hon lekte med i skolan alltså. Jag försökte byta alla mina yoga och Gameboy Color, jag langade in lite så här Beyblade, men hon ville inte alltså. Så jag bara sa till mamma, nu ska jag göra största gummisnodsbollen någonsin, jag bara är så taggad. Hon typ så här skrapade upp så här 7 gummisnoddar, jag bara nu kör. Den blev så här liten. Och det är nu det händer alltså. Så här har vi 660 gummisnoddar. Alltså det är helt sjukt många. Alltså det är så galet många. Men det här är inte allt. Vi har 660 till. Alltså det är helt sjukt. Och sen har, men det räcker inte. Vi bara hur många är det här? Alltså vi har så många gummi, alltså våra händer kommer att köra efter det här alltså. Jo, de är såhär pudriga, känt. Åh, det luktar vid, åh kolla, det ser ut som en liten nudel här. Hittas efter en bit. Det ser ut som nudlar, vad roligt. Men är de såhär, de är ju elastiska alltså. De är bra, de är inte såhär gammaldags alltså. Men hörni, om ni är taggade så får ni jättegärna trycka på like-knappen. Och framförallt, får ni nya på kanalen. Glöm inte att prenumerera, ta bara en sekund och så ser ni till att ni aldrig missar framtida video. Det är och sen finns det också en länk till din Instagram. Hej beskrivningen. Hej beskrivningen. Det här är inget som hörde det. Hur börjar vi? Ska jag börja typ en knus på den här? Vet du hur man gör det på riktigt? Det är klart, det ser bra ut. Jag känner inte vet en knus. Jag känner att jag vill göra något här, men jag känner mer att jag tittar på mig att du fixar det här. Det kan inte göra. Jo, du har det. Det är pink. Jag har en star. Oh, vilken fin liten. Det ser ut som en liten ärta. Ja, gulligt. Ska jag fortsätta? Ska jag fortsätta? Okej. Det är nu jag förstör allt. Ja. Alltså det här är så äckligt mycket gummisnodd. Det ser ut som en spagettifabrik eller något. Tänk att sitta där grannar och spionera på. Vi bara sitter och bara, vad håller de på med? Alltså vi har kommit så här långt. Det ser ut som en liten köttbulle. Det ser ut som en liten köttbulle. Vad fin är det? Alltså den kommer bli, alltså ni... Tänk sen är den blir avstor, då kan man måste man göra så här. Men den är så här stor redan. Alltså det här är typ så här 15 stycken snoddar. Alltså jag kommer ta, vi bara, ah, men vi, det här borde hinna spela in idag. Kommer ta en vecka. Det här kommer ta jättelång tid alltså. Jag hoppas att ni ser den här vår videon innan julafton alltså. Det här var inte så tokigt va? Bra baby. Yay, jag har gjort någonting här alltså. Jag sa det innan, jag vet inte om jag skulle klara det utan det. På riktigt. Du klarar det. Då hade det fortfarande bara varit en dröm där med största gummisnodsbollen någonsin. Ah! Då hade man tyckt såhär fast. Nej vänta, vi kommer ju bli stämda av YouTube alltså. Det är såhär formen ser ut såhär två bollar en snorre. Det där tyckte jag var roligt va? Alltså en barn, det är så barnsligt. Det är skitbarnsligt, det är skitbarnsligt. Jäkligt många satt på mitt öra. Jag kände inte ens. 17 stycken. Hur går det? Det går bra alltså. Man får träningsverk i fingrarna, legit. Vi har suttit här 40 minuter kanske. Du bara gäspar, jag är trött. Så här stor är den nu alltså. Det är rätt bra alltså, den är stor. Det är dock du som har typ gjort allting. Jag ställer mig till. Ja, läskigt är det så gud. Det är den där bossen i Final Fantasy. Den är så tung, den är så hård. Alltså, ja, den är ashård. Ska man få den här påsen och world.
goda, goda nyheter. Det här då, de här två, tre, typ 10 stycken gummisnoddar är allt man har kvar. Alltså allt vi har kvar är ditt. Det här tar, hur många dagar har det tagit oss? Typ 4. 4 dagar, ja. Alltså vi tänkte att vi skulle fixa upp på en eftermiddag. Bara, men vi sitter en timme eller någonting. Alltså vi satt i 3 timmar första dagen. Och sen vi bara, ja, jag satt mig till och med vid... Ja, du satt och kollade på tv och allting. Jag satt och tv och bara fick... Alltså det har tagit så lång tid. 2000 snoddar alltså. Det är helt stört. Men nu är vi här. Bara några kvar. Och ni ska få se. Vad heter den ens? Slutspålen. Runar. Runar. Ni ska få se runar alltså. Bam! Wow! Kolla hur stora det här alltså. Kolla, runar blev... Det här är 2000. Eller 1990 stycken studs. Mm. Gummisnoddar. Då blir man så här stor. Mm. Jag tror det skulle bli större. Jag tror också jag trodde den skulle bli typ så här så, som en sån här stor basketboll. Men hallå hörni, här är i alla fall 2000 gummisnoddar. 1996. 997. Nu blir det 2000 gummisnoddar. 2000 gummisnoddar. Ser ut så här. Ifall ni vill skulle vi kunna köpa 2000 gummisnoddar till. Men då måste ni likea den här videon. Alltså ni måste likea Bettan om den här videon. Alltså likea Bettan till Bettan liksom. Alltså ni måste droppa en like. Alltså varenda av er som kollar. Du måste lämna en like. För vi ska sätta på 2000 till på den här alltså. Och göra en del 2. Då måste vi veta att ni vill det. För vi kommer göra illa våra händer alltså. Det är ingen lätt jobb där. Nu ska vi dock ta den här lilla runar och testa dem. Jag har rensat på med mina skor. Ja, men vänta lite. All right, vi är ute nu alltså. Vi har med runar. Okej, okay, runar ser fett mycket större ut utomhus. Yeah. För då är det så här, inte, då kan vi inte så här, jämföra någon, typ med en TV-kontroll liksom. Ja, det är sant. Men han är stor. Alltså det är bara gummisnoddar. Ja. 2000. Så kommer hända när bara. Nej, jag hoppas att den studsar tillbaks. Ja, jag vet inte. Ens. Jag tror den kommer studsa tillbaks. Okay. Jag litar på runar. Okej. Okay. Okay, kör runar, kör runar. Ja. Oh my god. Hela marken skakar. Hela marken skakar. Hela marken skakar. Prova. Det var skitkul. Han var ju typ bra. Ja. Oh my god. Det var en basketball. Oh my god. Ja, mamma. Vad sjukt. Gör asvårt i marken. Det funkar. Ja, men gör asvårt i marken. Bill, alltså det här är typ en... Vad kostar en handboll? Det är 30 spänn kanske. Nej, typ mer. Nice handboll. Kör. Hårt. Hårt. Ja. Ah. Oh, det är läskigt. Vad rolig. Alltså ni anar inte, ni fattar inte hur mycket runa väger. Oh, det väger typ 2-3 kilo. Alltså runa väger typ. Alltså det är en rolig känsla. Alltså man hör inte ljudet. För det känns som den typ är alltså, det, jag vet, och det dunkar ner i marken. Ja. Alltså runar, sparkade du på runar? Jag har vinnit upp den boken. Han väger fett mycket. Alltså vi har langat runar typ så här 10 gånger i marken. Ja, rätt på tutten. På riktigt alltså. Alltså han mår bra, han lever. Ja, och den studsar inte så åt olika håll. Nej, den är så här, alltså, typ, den, jag typ vill spela fotboll med den här. Eller kanske basket, inte fotboll, det är skitont att sparka på. Åh, det här var nära. Galning. Runar, kom tillbaka! Runar! Han klarar sig! Woo! Fånga honom! Åh nej! Vad hände där? Ah! Mellan benen! Alltså Runar är en liten fotboll alltså! Tappade en gummisnodd där? Nej! Sätt på barnen på Runar igen! Vad kallt det är! Ah, jag vet, iskallt! Du vinter! Alltså, vad tycker man om vår skapelse? Är du nöjd? Jag är jättenöjd. Alltså 2000 gummisnoddar. Mm. Men vi fick ju vad vi ville ha. Ja. Den största gummisnoddsbollen någonsin. Ja, det är fett light, jag är glad. Ja, alltså. Den studsar fett bra också. Hörrni, som sagt, ifall ni vill att du ska göra runar ännu större, lämna en like och en kommentar som säger att ni ville, så kan vi fixa er i framtiden. Alltså. Annars får du ta hand om er, så hörs vi i nästa video. Hej då! Hej då!